Vilken utgjorde ju ryggraden I flygvapnet 70, 80 och 90-talet och var ett första steg in I det här med enhetsflygplan som vi nu har uppfyllt med Gripen fullt ut. Det här var attackversionen, det kom också en skolversion, en tvåsitsig som är väldigt lik den här fast den är lite längre. Nej, längre är den inte, men den är lite högre. Den har en större, högre fena.